Ett folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i skuggans land strålar ett ljus fram. Du gör folket talrikt och ger dem en stor glädje. De gläder sig inför dig som man gläder sig under skördetiden och som man jublar när man delar upp bytet. Oket som var deras börda, bjälken på deras axlar och förtryckarens piska bryter du sönder, så som du gjorde på Midjans tid. Över Davids tron och hans kungadöme. Det ska befästas och stödjas med rätt och rättfärdighet, nu och för Ropa din glädje, dotter Sion. Jubla högt över dig, Jerusalem. Se, din kung kommer till dig. Han är rättfärdig och segerrik. Han kommer i ödmjukhet, ridande på en åsna. Ja, på åsnefärd. Jag ska ta bort alla stridsvagnar från Efraim och föra bort alla hästar från Jerusalem. Riksbågarna ska förstöras och han ska förkunna fred för folket. Hans välde ska sträcka sig från hav till hav, från floden till jordens ände.